här bakom mig så planerar vi nu för en tillfällig konstinstallation som ska sätta energi på platsen och vara en tillfällig mötesplats för Nackaborna under byggtiden. Så här är vi nu vid platsen. Den sträcker sig 20 meter åt det hållet och 30 meter åt det hållet. Här planerar vi för att utöka antalet för- och förskoleplatser. För det behövs när vi bygger nya Nacka stad. Vi planerar också för 2 nya idrottshallar och en ny cyklavallen på taket till den nya gymnastikhallen. Vi planerar också för 4 nya bostadskvarter inom det här området.